Det är några saker till vi ska ta upp, men då hälsar jag Jan Nygaard välkommen. Ja, kära vänner. Först bara några praktiska saker. För medlemmar finns där ute årets medlemsbok. Det är 4 volymer. Man kan ta en av dem och man kan till sig, och har man dem så kan man ta dem och ge bort. Och där finns också ett par blad och guld. Pengarna går helt till biblioteket. Sen mitt tal här. Den som vill tänka efter och läsa det kan hitta det på sällskapets hemsida. Liksom för övrigt den här diskussionen om homofobi påpekat här. Och det är sånt det praktiska. Men nu till talet. En stor tradition i ett ständigt skiftande nu. Årets pristagare är typiska. Inte som i någon officiell gängse mening att de vore genomsnittliga, utan genom att de är utpräglade. Och det bör man för båda priserna se närmare på. I sin motivering för det stora priset, Leninpriset, uttryckte styrelsen sig helt korrekt när Mikael Nyberg skrev att han, citat, han är en av vårt lands skarpaste kritiker av det kapitalistiska systemet, vilket gett unik ny kunskap och inspiration i den nödvändiga kampen för en ny och bättre värld, och att ha genomfört denna sin uppgift envist och uthålligt i Lenins anda. Jag är överens om detta, men vill lägga till ännu en dimension, en avgörande. Mikael Nyberg fortsätter att arbeta i ett förnuftigt ställningstagande tradition. Till den hör inte bara de höga teorierna, se till exempel på hans Det stora tågrådet. Den har försvårat det härskandes liberalt folkfientliga försök att fortsätta stycka och sälja SJ. Han formades i och av FNL-rörelsen. Det innebar ett förnuftigt och samtidigt känslostarkt ställningstagande och därmed arbete också mot en då först förhärskande allmän opinion. Just denna motsättning mellan aktivt och djupt känt eget förnuftsstyrt ställningstagande och en av den härskande klassen i dess intresse formad rådande mening är dock inte särskild och speciell för just hans generation. FNL-rörelsen är inte enstaka utan typisk. Så har det varit och så kommer det att förbli i olika led i hela denna epok. Om han går upp till läggen på 4:e våningen i biblioteket kommer han där att känna igen sig i olika generationer och nationer och världsdelar och långa nu. Detta vill jag tydliggöra. På tv, i radio och tidningar tycks allt ständigt fladdrande nytt. Men det är skenbarhet. Dyningarna är långa och motsättningar som nödvändiggör ställningstagande kommer, och jag har påpekat, finnas också 10 000 år. Även om de inte kommer att ha den klasskaraktär som de haft för oss sedan klassamhällets uppkomst i Tvåflodslandet, vid Nilen, Gula floden och det som är nu Mexiko eller Peru. Detta gör att vi kan känna igen oss och ta ställning i fjärran tiders motsättningar långt förbi våra nuvarande ideologiska föreställningar. Det stora romerska slavuppror som leddes av Spartacus mellan år 74 och
inspirerade Rosa Luxemburg Karl Liebknecht till den Spartacusgrupp som i Tyskland drev kampen mot det första imperialistiska kriget. Det trots att de slavmassor Spartacus ledde inte utgjorde en klass i den meningen att det, om det segrat av Luxemburg och Liebknecht, hade ansetts kunna genomföra ett nytt produktionssätt. Bondekrigets Thomas Münzer är också en föregångare och företrädare, men bergfast troende av, vilket inte för oss förändrar hans politiska karaktär. Jag kan ta många exempel från de senaste decenniernas antiimperialistiska frihetskrig, inte minst. Dessa prisers namn har karaktäriserats av vårt eget skede. Robespierre med revolutionen mot restfeudalismen i Frankrike och bergets välde år 1793 är ett form åt de nuvarande franska, tyska och även svenska så kallade välfärdssamhällena, vilka tvungits fram de senaste decenniernas klasstrider. Lenin, det är synen på imperialismen och därmed revolutionen, de segrande antikoloniala frihetsrörelserna. I alla dessa skeenden kan vi se hur de drivs av stora, folkliga, populistiska, kallar borgarna, rörelser vars mål och riktning hela tiden formgetts av en handfull skribenter, sådana Lenin kallade yrkesrevolutionärer. Det är ingen motsättning, det är en nödvändig symbios. Den utviklingen är viktig, då den härskande föreställningen medvetet undervärderar betydelsen av det förnuftiga intellektuella arbete som ihärdigt, droppe för droppe, urholkar den bestående oordningen. Det genomförs därför ofta i utkanten och periodvis öppet mot den för tillfället rådande intellektuella och akademiska skiktningen. Det är med ett sådant envetet och förnuftsstyrt arbete, ofta i små tidskrifter som Clarté och Folket i Bild Kulturfront, Mikael Nyberg verkat. Det är för detta han ska hyllas. Sappi Sisters, Maxida och Mimmi Merak, de är inte här. Men som vi av tradition säger, bjuden är fägnad. Deras, det andra priset, bär inte bara en annan laddning. Det är det traditionellt motstående arbetssättet. Visst utnyttjar också de medvetenhet i ord och argument, men de gör det som estradörer. De arbetar inte bara med överlagda ord i sång och tal. De utnyttjar rösten i tonläggning och i jojk och kroppen i rörelser och rytmik med smycken och smink i en traditionellt utformad klädsel för att inför en avsiktligt medryckt publik föra den till sin egen medvetna syn. En politisk alltså, om ägandeförhållanden, etniskt förtryck och rätten till liv och personlighet. Mikael Nybergs läsande publik brukar inte resa sig upp från läsandet av hans texter, sträcka armarna i luften, vagga och ropa. Liksom systrarna Bäreks publik, när systrarna framställer sig på scen, inte dröjer sig att plåt eftertänksamt nicka och humma. Men de arbetar alla tre traditionellt medvetandegörande. Vad som är typiskt för systrarna Merak är inte bara det till synes sentida framträdandet, ljusspelet, mikrofontekniken, sminket, kroppssmyckandet, upplägget, sättet att framföra rappandet. Typiskt är att de genomför detta i en, såvitt jag förstår, medveten anknytning till en folklig underklass, har de väsentligt sagt,
upprorisk och musikaliskt estraderande tradition. Jag kunde välja exempel från såväl Frankrike som Indien och Latinamerika, men jag väljer ett från Förenta Staterna som direkt kom att påverka det svenska under decennierna från 70-talet. Jag som fick det på en sena barndom, tidig ungdom i New York under 30-talets sista år, var med om att söka sprida det i Bromma på 40-talet och sen i SKU, Bluesas, och det som kallades folk. Den som har kvar gamla nummer av Sing Out vet vad jag menar. Skolan, Lincoln School, där jag gick, var både elitär och progressiv, och lärarna läste New Masses. Alltså var det far och son Lomax som gav riktningen för musikundervisningen. Hörde Ledbetter kom till lektion. Man talade om Bessie Smith, hennes sång som inte bara var emotion och sexualitet, utan även hade socialt upproriska texter. Och man talade mycket om hennes död. Hon blödde ihjäl av vita rasfördomar. Jag fick med mig henne på stenplattor när jag fördes i Sverige. Blev helt präglad av hennes röst. Jag säger detta för man måste kunna förstå de traditioner inom vilka årets Robespierre-pristagare verkar och medvetandegör. Jag vill därför förklara något som kan missförstås. Jag ville att dessa priser skulle döpas om från Jan Myrdals priser till Jan Myrdal-bibliotekets priser. Ty de är inte mina priser, så som Ivar Los pris är hans. Detta hans pris ges av hans royalties och hans egen konstsamling. Det priset har nu vilat i 2 år i väntan på tillflöde. Jag äger ingenting att ge, ty Gun och jag gav i enlighet med vår uppfattning av kulturell allemansrätt bort våra samlingar till olika institutioner och hela vårt bibliotek till Jan Myrdal-sällskapet. Det är Lasse Liding som står för priset. Det ska han ta emot ordentlig ära för. Biblioteket som sådant är nu ett Libris-bibliotek under Kungliga biblioteket. Det har cirka 50 000 volymer av vilka 30% inte finns i andra svenska Libris-bibliotek. Här tas i enlighet med Guns och min tryckfrihetsfundamentalistiska grundsyn inte hänsyn till äldre eller nuvarande svensk eller utländsk politisk, ideologisk och moralisk straffbarhet eller lämplighet. Så ska det kunna ge intresserade och aktiva möjligheter att vidga vyer och därmed arbetsinsatser långt bortom det rätt provinsiellt inskränkta svenskt akademiska. Detta har möjliggjorts genom att vi skänkte det hela då mina barn delade Guds och min och mina föräldrars syn på den kulturella allemansrätten. Samt ordentliga kapitalinsatser från Henning Mankell och Lasse Liding och därtill ständiga insatser från biblioteksvänner. 179 bidrag, sammanlagt 103 479,90 kronor år 2013. 220 bidrag om 107 756,11 år 2014. 72 850 kronor år 2015. Till detta kommer insatser från alla dem, från bibliotekarier och arkivarbetare till bokbildare, vilka arbetat frivilligt och oavlönat i äldre svensk folkrörelsetradition, vecka efter vecka, för att möjliggöra detta för alla, utom för boktjuvar, öppna forskningsbibliotek. Tack för det.